Hej vloggen, allt väl, vi fortsätter. Viktigaste som händer just nu i Double Bond Pharmaceutical, det är pågående nyemission. Och jag skulle vilja uppmuntra samtliga våra aktieägare att delta i den här nyemissionen. Jag brukar säga att generellt 95% av investerare förlorar sina pengar. Och jag gör allt möjligt för att våra investerare tillhör till de 5% som inte förlorar sina investeringar, sina pengar. Bästa budskap som jag kan ge gjorde jag förra vecka i en av våra vloggar. Nu det är repris från den här inlägget som är absolut aktuellt just nu. Det var allt för idag, vi syns senare. Vi fortsätter. Förra året hade vi haft en företrädesnyemission också och våra trogna aktieägare kommer ihåg hur det har varit. Jag satsade alla mina resurser på Double Bond. Först och främst öppnade jag en påse med mina besparingar och satsade allt på Double Bond Pharmaceutical. Sen tagit jag ut från väggen ett spik på vilket hängde det här påsen med besparingar. Sålde spiket för att kunna teckna ytterligare. Sen belånade jag samtliga mina aktier för att få mer resurser att kunna teckna hela min andel. Teckningskursen förra året var 1,65. Idag kostar aktier cirka 6 kronor. Vilka budskap finns i den historien? Först och främst, jag skulle inte rekommendera er att satsa alla era besparingar eller alla era pengar på Double Bond Pharmaceutical. Ni måste sprida risker, diversifiera. Så ni kan till exempel investera lite i fastigheter, köpa lite guld till exempel. Å andra sidan, som man brukar säga, no no babies. Mycket intressant att förra årets nyemission var inte fulltecknad. Det var tecknat bara 85% och inga experter rekommenderade att delta i nyemissionen. 95% av investerare som lyssnar på andra experter förlorar sina investeringar. Jag tror och hoppas att Double Bond Pharmaceuticals investerare är tillräckligt duktiga och smarta att ta sina egna beslut, att göra sina egna analyser. Det var allt för denna vecka. Vi syns nästa vecka. Och en sak till, ni har möjlighet att vinna dessa 10 trisslottar om ni deltar i april månads call. Double Bond Pharmaceutical investerar i så kallade humankapital.